Hej! Idag är vi på Java Whiskers, ett kattcafé i centrala Stockholm. Idag kommer vi visa en supercool ny funktion på vår kamera. För dig som har P30 Pro eller P30 kommer inte vilja missa det här, så häng med! Gå in till din kamera och svep till mer. Där kommer du hitta den helt nya funktionen som heter dubbelvy. Med den kan du filma ur två olika perspektiv samtidigt. Skärmen delas i två, där skärmen till vänster är inzoomad och den till höger är i standardläget. I den inzoomade skärmen kan du zooma 3 gånger och sedan kan du zooma upp till 5 gånger utan att förlora kvalitet. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni gillar vår video om dubbelvy. Vi skulle vilja se era dubbelvy-videosar. Så gå till vår Facebook-grupp och dela dem där. Hejdå!